Hej, hej och välkomna till Rickeboy För sista gången faktiskt, så kommer ni att se mig på ett väldigt, väldigt bra tag. Alltså för sista gången på ett bra tag. Uh, inför den här videon som då är min sista, så har jag faktiskt skrivit lite på, nu ska vi se, ett papper. Det syns inte, men jag har skrivit en hel del viktiga datum här. Som jag tänkte att uh, det här är datum som har betytt mycket, mycket för mig under min Youtube-karriär. Så jag kommer att ta upp de här datumen och berätta lite om vad som har hänt egentligen i min... Ja, i mitt liv på Youtube, om man kan säga så. Så vi börjar helt enkelt med den 25 augusti 2014. Dagen då jag skapar mitt Youtube-konto. Dagen då jag inte riktigt ännu visste att jag skulle börja ladda upp videor på Youtube. Men jag skapade ett Youtube-konto för att kunna kommentera andras videor, något som jag faktiskt inte har gjort, men jag tyckte bara att det var coolt redan då att uh, få, att ha ett Youtube-konto. Tänkte jag att det var coolt då. Uh, jag uh, senare, när jag faktiskt uh, började intressera mig för det här med att uh, göra gaming-videor och tänkte att, Nej, men kanske man själv ska prova ladda upp lite gamingfilmer. Så då hade jag faktiskt ett annat namn som min Youtube kanal hade kunnat heta. Men det blev ändrat och det var för att det fanns många andra som hette det. När jag senare sökte på internet. Det första namnet som jag hade tänkt kalla min Youtube kanal för, så var The Craft Gamer. Jag vet, det var jättedumt men det var det enda jag kom på då. Men, The Craft Gamer aldrig ladda upp en endaste video, utan det blev rikke ganska direkt. Då kommer vi in på nästa sak som står på min lista här, och det är den 17 oktober 2014. Det är dagen då min första video kommer upp på Youtube. Och, uh, har jag någonting att säga om det? Ja. Det var Saints of 2. Ett spel som jag nästan körde sönder, om man säger så. Alltså jag satt här hemma och bara spelade Saints Row 2 hela tiden då minns jag, när jag började med det här med Youtube. Minns jag, då satt jag bara och spelade Saints Row 2. Det var det enda spelet jag hade på den tiden, tror jag. Nej, men jag hade Eurotruck också. Men jag kände inte samma, som, samma för Eurotruck då som jag, kände, som jag känner för Eurotruck nu. Uh, vi går vidare. Uh, mellan 17 oktober och 13 november kom det upp videor som vanligt. 7 avsnitt av uh, Saints Row 2. Och mellan den 13 november 2014 och 22 mars 2015, så blev det en ofrivillig paus från Youtube, tack vare att jag hade... <kör> Ursäkta mig. Tack vare att jag hade problem med... Här har jag skrivit uppladdningen. Det var inte egentligen, det var någonting jag skrev. Men det egentliga felet, så var nog att jag... Jag vet inte, men det gick inte att spela in helt enkelt. Jag kunde inte redigera och spela in videor. Så därför så blev det inga videor under den perioden. Men den 22 mars 2015, då kom of 2 del 8 ut. Och uh, sen dess så har jag varit aktiv på Youtube. För det var då, där hade jag nästan, ja, säg fyra månader ledigt. Fyra månader som jag i efterhand har ångrat ganska mycket. Att jag aldrig laddade upp videor på. Uh, vi går vidare på min lista och kommer fram till den 10 maj 2015. Det här är jag inte riktigt säker på, men jag kollade upp igår innan jag skulle spela in den här videon. Så kollade jag upp och då kom jag fram till att detta datum, alltså 10 maj 2015 så skapade jag ett schema för mig själv. Och det var då att jag skulle köra, då körde jag med, från och med maj, så körde jag med en video var tredje dag. Uh, och sen, i från och med september så blev det som tisdag, fredag. Sådär, så videor. Uh, en annan sak som hände 2015, så var att den 12 juli så skapade jag mitt intro. Det första introt jag hade. Och det var alltså Rikkeboy, en no commentary gamer. Och en annan sak som hände också i juli 2015, så var att den 29 juli, då streamade jag för första gången. Och det var Eurotrack på... Oj, det måste ha varit hitbox, tror jag. Som jag streamade, utan mikrofon faktiskt. Och cirka ett år senare, den 24 juni 2016, så kom den första videon där jag pratar upp på Youtube. Uh, jag kan säga att det var inte den första videon som jag spelade in med mikrofon, utan det var Eurotruck del 89. Men den kom upp senare. Så egentligen så var den här Videon som de blev den första där jag pratade, som var inspelad efter Eurotruck-videon, som kom ut senare. Det blev invecklat det där. Jag hoppas att ni förstod någonting i alla fall. Uh, vi går vidare på listan. Den 18, 18 -de, oktober 2016. Rikke fyller två år på Youtube och släpper specialvideo. Det gjorde jag, den kan man söka upp om man känner för det. Den första december 2016. Jag inleder min julkalender, som höll på ända fram till, förstås, julafton. Uh, sen har jag också haft lite roligt med mina kära tittare. 2016 och 2017 har jag haft aprilskämt på första april. 2016 körde jag med den gamla klassiken att uh, mitt uppladdningsprogram, tror jag det var, som jag skyllde på, att det inte gick att ladda upp någon video så att det inte skulle komma upp någon video. Uh, det var förstås lögn. För videon kom upp klockan fyra finsk tid istället för tre, så en timme senare än vanligt. Uh, I år, 2017, körde jag med ett annat aprilskämt och det var att jag skulle ge, ge ut information om mig själv. Någonting som också inte stämde. Vi har två saker kvar på vår lista och dessa två är 9 augusti 2017. Rikkeborg streamar för sista gången och det blev alltså Agario som jag streamade, då på Twitch. Och så är vi framme vid den sista punkten. Det är nästan som att man blir tårögd här. Oj, oj. Uh, den 31 augusti 2017, alltså när den här videon kommer upp på Youtube. Jag tror att ni vet vad det står på den punkten. Sista Youtube-videon på Rickeboy. Nu behöver jag inte längre den här listan. Nu är det... Ja, jag har läst allt. Alla punkter som jag hade på listan. Jag kan sammanfatta lite snabbt, att jag har hunnit lägga upp över 300 videor på nästan tre år. En sak som jag höll på att glömma att säga, så var att för 6 dagar sen, när den här videon kommer upp, så alltså den 25 augusti, 2017 så fyller Rikkeboi inte tre år som kanal, men kontot, mitt konto har funnits i tre år då. Men det skulle ha varit den 8 oktober 2017 som jag hade firat tre år på Youtube. Nu blir det ju inte så, tack för att jag lägger av. Men som jag sa tidigare, jag hade hunnit släppa 300 videoklipp Uh, jag har... Vad har jag gjort mera? Jo, jag har streamat... En två jag måste räkna. Förlåt. 3, fem gånger har jag streamat. Och... Uh, jag har släppt ganska många informationsvideor. Jag har... Uh, jag har gjort en hel del. Det känns som att jag har gjort mitt nästan. Uh, nu är vi vid det här mest sorgliga av hela alltihopa. Och det, jag vet inte hur jag ska säga det. Det blir alltid så pinsamma situationer när jag är med. Uh, nåja. No um, hur ska man säga det här nu Gott folk, det finns ingenting mer att säga. Förlåt, jag skämtar inte ens. Det här är inte roligt alls. Inte någonstans. men det måste sägas och göras. Vänta vi gråter ut lite först. Vi kan skylla på att jag är förkyld, men... Egentligen så gråter jag här i... Oh. Här inne i lilla hjärnan. Uh, gott folk! Tusen tack! för att ni har varit med mig den, de här tre åren. Det har betytt extremt mycket för mig. Jag trodde aldrig att när jag började för, ja, nästan tre år sedan Då jag började, så hade jag en prenumerant. Det här är en hemlighet, men jag prenumererade faktiskt på mig själv. Ja. Uh, <laughs> Någonstans ska man börja. Uh, Nåja. No, yeah. uh. Nu vet ni det. Uh, ja, men jag trodde aldrig att jag skulle få 70, över 70 prenumeranter. Bara för att, ja, jag antagligen är intressant. Hoppas jag. Jag hoppas att ni har... Nu måste jag harkla mig, förlåt. Så, nu tar vi Mot till oss och så säger vi det på en gång. Tusen tack för de här tre åren. Det har varit extremt roligt att få jobba med Jobba med Youtube. Jag eh, har faktiskt i början njutit extremt mycket. Nu på senare tid så har det hunnit bli lite så här att eh, det har känts... Det har nästan börjat kännas som ett tvång. Att jag har måste När jag har vaknat upp så har jag tänkt att varför måste jag, måste jag verkligen spela in videor idag? Och sen så har jag tänkt, ja, jag har inga videor till imorgon. eller i övermorgon eller nästa vecka eller följande vecka. Så då hade det känts som ett tvång och så ska jag ha varit glad när jag spelar in videorna och så ska jag försöka komma på intressanta ämnen att prata om. Som ni ser och som ni har märkt om ni har kollat på mina videor. Speciellt Farming. Det har inte gått. Jag är inte bra på att hitta på ämnen att prata om. Det är så när man jobbar ensam, som jag, med Youtube. Jag borde kanske lära mig det, tills ifall jag eventuellt återvänder i framtiden, så skulle det kanske vara ett tips till mig själv i framtiden. rikke om du tittar på den här videon senare i ditt liv, kom ihåg att du ska komma på intressanta ämnen att prata om ifall du någon gång börjar med Youtube igen. Ja, en hälsning till mig själv det där alltså. Uh, det... Ja. Vad har jag kvar att säga? Tusen tack för alla fina kommentarer. Tusen tack för alla tummar upp. Tusen tack för alla tummar ner, antar jag. Uh, tusen tack för den bästa kommentaren jag någonsin har fått. Vet ni vad det stod? N, O, O, B. Ja. Den skrattar jag faktiskt gott åt fortfarande. Det är den som faktiskt värmer, konstigt nog. Den värmer, den ger ett gott skratt när dagen känns kall och grå. Nu kommer ni inte att få se fler videor på Rickeboy på ett väldigt, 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 väldigt långt tag. Jag kommer att satsa på mitt liv jag kommer att ta tag i mitt liv och göra mina läxor ordentligt. Det har jag också försökt göra under tiden jag gick i högstadiet. Men nu kommer jag att satsa ännu mer på läxorna. Och förutom det kommer jag nu att ha mera tid för familjen. Hoppas jag. Uh, att kunna umgås med dem och kanske se någon film eller bara annars njuta av att vara människa helt enkelt. Och inte behöva känna tvånget att spela en youtube video det har faktiskt varit roligt från början, men som jag sa tidigare, det blev lite som ett tvång på slutet. Har jag någonting mer jag vill ta upp i den här videon? Eh, kommentarer kommer fortfarande skriva åt mig på mina videor. Jag har faktiskt inte bestämt mig för om jag kommer att svara på dem. Men jag kommer att ha kvar en app i min iPad, så jag kommer att se alla kommentarer jag får. Nog, så det är bara att skriva kommentarer. Om jag svarar på dem sen så får vi se, jag vet inte. Det kan hända att jag går in och svarar. Och eh, om det skulle vara så att jag eventuellt återvänder i framtiden, så håll koll på min Youtube kanal. Och snälla, uh, unsubscribea inte! för. Ifall ni verkligen tycker att jag är intressant, så fortsätt subscriba. Jag hoppas att jag kan sluta med flaggan i topp nu och sen ta över med flaggan i topp ifall jag kommer tillbaks till Youtube. Och att jag då är lika intressant och lika fantastisk. Nu ger jag mig själv komplimanger här. Ja, men... Och uh, om det någon gång är nånting så Kolla in min blogg, jag kan länka den i om-fliken på Youtube. Uh, och ja, det var väl egentligen det. Så håll koll på Youtube ifall det kommer någon video någon gång från min kanal. På, äh, på min kanal. För det det, är, det kan hända att det gör det någon gång i framtiden. Men jag tänker inte bara släppa en video och sen vara borta i tre år igen eller någonting. Jag kommer nog att börja med Youtube sen, när jag faktiskt känner att nu är jag beredd igen. Så, ska vi fräsa och gråta en stund till. Så ska vi säga adjö strax. Mm. vi gråter. Vi gråter och vi snyftar och vi snörvlar. Hashtag riktiga män. <coughs> Hashtag riktiga män gråter. Ja. Uh, Nåja, no, nu är den stora tiden här. Uh, ja, som sagt, håll koll på min Youtube-kanal. Det kan komma material där. Men då så är det ganska garanterat att kommer det en video, kommer det flera. Så. Hoppas verkligen. Och om ni känner att ni vill se Rinkeborgs videor, så kika in mina gamla. vet jag. De kommer för alltid att finnas kvar. Min kanal kommer att finnas kvar. Allting kommer att finnas kvar. Så länge Youtube finns kommer jag att finnas. Eller min kanal i alla fall. Jag kan inte garantera att jag kommer att leva så länge som Youtube däremot. Men ja. Tusen tack för dessa tre år. Jag hoppas att ni har haft lika roligt som jag. Jag hoppas verkligen att ni fortsätter kolla på mina videor. Om inte, så mina gamla hoppas jag verkligen. Och så hoppas jag att ni har det jätte, jätte, jättebra i framtiden. Vi ses kanske någon gång. Och. Ja, det finns bara en sak att göra. Nånting som jag tycker att skulle sitta som handen i handsken, när man ska sluta sin Youtube-karriär. Jag tror att ni kanske vet vad det är. Här kommer det. Så, nu har vi debatt klart. Vi har samlat oss och vi säger för sista gången på tusen år tänkte jag säga, på väldigt länge. Tack för att ni tittade. Ni får jätte, jättegärna lämna en kommentar, gilla, dela och framförallt prenumerera, så kommer vi kanske att ses någon gång i framtiden. Ha det bra, sköt om er och This is... Hello!